Ja, här blir det sjösättning av pastorflotte. Och här har vi också lite åskådare, kvinnor, som ska se efter att allt ska bli perfekt. Och småningom packar vi in flotten till vatten. Vi ska göra vissa åtgärder först. Vänta, vänta, jag ska slå på nu. Vi tar bort den här segelhetsmutter där som man har under tanken. Och den sitter här under. Man har 13 mm nyckel. Skruvar man bort den. Sådär. Och det är likadant på andra sidan också sen. Okej. Okay. Viktigt nu innan man backar in i vatten, flotten. Det finns här en bult, mutter, som man ska lossna. Då slipper man ha den under vatten. Låt Alfred sköta det där. Samma sak på andra sidan. Ska jag stänga av? Ja. Nu går
går sidorna upp så där, ja. Jättebra. Perfekt. Mm. Ja. Bra. Då knäpper jag. Hej då. Ja. Filmarna.